Det hörs hela vägen hit. Nu tror jag vi ska få dem. Stumpan, du har tappat fokus. Ditåt, gumman. Du kommer. Den kanske inte är så stor inuti. Vet inte om det fanns en varning för på nätet om de var i små eller stora storlekar? Nej, det var det som var problemet. De här var varken stora eller små. Okej. Okay. Jag beställde helt enkelt den storleken som fanns. Titta, den var ganska... Du får ni ge stumpen ett lock, annars kommer hon snabbt stå och tappa intresset där. Jobb. Tycker du inte? De är skitfina. Lite tråkiga tycker jag. Stumpan, de har gjort tappat intresset helt. Jag tycker de var jättefina. Jag tar dem istället och badar runder i dem. Jag kan säga att jag har haft mitt finger i bilden halva tiden, så det är lugnt. Nej, du filmar? Ja. Men ni är ju så fina jag tillsammans. Jag har inte hört något här med foto. Förlåt. Men ni är ju så fina. De här så jag faktiskt... Så det var lite stora allihopa. Men prova. Gumman. Här lilla gumman. Ja.